Idag är jag här med en ny video där jag ska sminka mig som en kändis. Det var så länge sedan. Jag är inte naken här nere. Nej men i alla fall, det var verkligen så länge sedan. Det var typ i våras. Och jag kände att så här, jag vill göra det igen. Och jag vill sminka mig som the one and only Queen Zai. Eller vänta. Hur säger man Z på engelska? Inte riktigt Zai eller något sånt. Ja, nej, men det är ju Sara Larsson. Och här har vi då en vacker bild på henne. Och det ser så himla härligt ut. Hon verkar ha någon slags solljus. Jag har min ring light. Ingen sol så långt ögat kan nå. Dock skulle det vara sol i helgen. Men alltså det ser väldigt bra ut. Det här ska jag givetvis, jag ska ju ta ner mitt hår sen. Och jag kan inte ha hög bulle utan att det här åker ner. Så det får vara så. Så ja, jag ska helt enkelt försöka få den här glowy, glittery makeup look. Sådär. Vi kör givetvis lite ögonkräm från Clarin. Oj, det blev mycket. Fortfarande plåster. Nej men hur mår ni allihopa? Alltså jag mår bra. Alltså oj. Jag har ju inte varit med om ett år utan handboll. Och det här är mitt första år utan handboll. Jag har bryn här samtidigt. Eller? Nej, brynen är så jäkla tråkig att titta på. Jag gör den lite snabbt. Jag använder faktiskt den här som jag testade ut nyss från NYX. Deras pomade i färgen Taupe. Så jag gör den lite snabbt bara. Eller dem. Så jag är tillbaka sen. Nu tänker jag att det här ska bli så glowy som möjligt. Så jag tar mitt facial serum. Ja, jag vet att någon stör sig på det där. Men alltså, vänta. Jag vet inte riktigt vart jag ska vara någonstans. Jag bor ju då. Och just det. Hos mina föräldrar. Jag har ju ett eget rum. Det här är då min syrras gamla rum. Jag vet inte riktigt vart jag skulle vara annars. Om jag inte var här. Men jag hade ju verkligen velat ta så här. Åh gud. En mysig bakgrund som man bara blir jättelugn av att titta på. Det skulle inte säga att man blir utav min bakgrund. Så jag förstår. Och jag förstår att det där är störande. Men jag får försöka täcka det med mitt huvud. Sen så tar jag facial cream från Lövgrip. Nej vad sa jag? Att jag liksom det här första gången som jag inte spelar handboll. Och liksom att jag alltså fattat att jag tränar handboll 4 dagar i veckan. Och match på helgen. Så då varannan var borta, långt borta liksom. Och varannan match var hemma då givetvis. Men att jag lägger ner så mycket tid. Och det lägger jag typ på att titta i skolan. Eller typ filma en video. Och det känns så mycket bättre att lägga tid på. Vi kör min favorit primer från YSL. Jag tar typ 1,5 pump. Som ni ser, nu gör jag lite annan ordning här. Men liksom ögonen först. Och det är för att liksom testa något nytt. Det är liksom, även fast jag älskar att sminka mig. Så känner jag så här. Det är kul att göra lite annorlunda. Dels för er skull men också liksom för min skull. Så jag ska sätta på foundation. Och jag tänkte använda Total Control från NYX. Just det var en person. Jag har färgen Classic Tan. Jag hoppas att den... För en person som skrev till mig och frågade om jag skulle kunna göra någon typ av alltså typ undervisning. Men alltså att till exempel att man kan boka in tid med mig, jag typ sminkar den personen och samtidigt ger då mina bästa tips live. Eller alltså så att säga. Och så här att man får någon typ av rådgivning. Sen är inte jag världens bästa makeupartist så att säga. Men ja, om man känner att så här, jag skulle vilja bli sminkad av Johanna. Jag skulle vilja få lite tips av Johanna. Alltså mig. Och jag bara kände att alltså, det hade varit så himla roligt. Och liksom att utveckla sitt varumärke. Eller bara utveckla liksom, vad man gör. Men sen så är det ganska svårt just nu när jag är student. Och sådana saker, få ihop tiden. Eller så kanske nu man har tid. Och inte ett heltidsjobb. Så alltså, jag vet inte. Hade ni tyckt det var roligt, till exempel att då ni skulle kunna få boka en tid med mig.
Och så kanske ni skulle göra något speciellt den kvällen. Och då sminkar jag er som ni vill. Och sen att jag samtidigt ger typ tips. Hade ni tyckt om det? Kommentera nedan. Just det, det är väldigt många av er som tittar här på mig. Men inte följer mig. Det är typ så här 60% av alla som tittar följer inte mig. Och det tycker jag är väldigt sjukt. För jag följer ju alla som jag typ tittar på. För det är ju snällt mot sig själv. Slippa söka så mycket. Och snällt mot den man följer. Liksom. Det här är för övrigt en borste från Hiccup. Round Kabuki. Som jag duttar in. Och jag börjar med betydligt mindre foundation. För att liksom få. För jag behöver inte så mycket täckning. Jag behöver främst täcka typ den här delen av mitt ansikte. Och det är bara skönt att inte ha så mycket produkt. Nästa steg är concealer. Och jag var faktiskt inne på Colourpop precis idag. Och såg att de har 25% rabatt på hela hemsidan. Och ja, man ska ju inte uppmana till konsumtion. Men det är väldigt lätt för mig att göra det. Men alltså ja, man gör ju det ändå. Alltså som att jag visar upp mina produkter så gör jag det att ni kanske vill köpa. Men ja, så om ni vill handla, gå in och handla nu och passa på. För att det just är 25% rabatt. Jag tar lite på locket bara för att liksom komma åt typ här. Men jag kommer ju ändå sätta min ögonskuggsbas där sen. Det känns liksom skönt att få det täckt överallt. Och den här concealern kostar kanske $6. Nej, mer kanske, eller mindre. Men nu kostar den väldigt mycket mindre i alla fall. Om man vill beställa från Colourpop. Men bara nej, det blir så dyrt i och med att det blir tull och så vidare. Köp nu när det ändå är så billigt. Så även fast tullen alltid är lika hög. Så blir det man betalar eller beställer blir ju mindre. Ja. Så testa det om ni skulle vilja. Jag tar min mitt translucent powder från Kat Von D. Och det var ju Andrea Hedenstedts favorit. Jag måste erkänna att jag inte använder det så mycket. Oj, det verkligen försvann. Jag är van med att det lägger sig som Jeffree Star liksom. Och att det liksom inte går att dutta in i huden. Men det är ganska skönt. För då får man det verkligen alltså in i huden. Skulle ni för övrigt vilja ha en så här best of 2019 video i sminkväg då givetvis. Inte så här min resa. Men ja, precis. Skulle ni vilja ha en sån video? Skriv det här nedan. Så tar jag liksom fram mina absoluta favoriter som jag använt under året. Vi ska även, jag tycker att jag försöker hålla kvar lystret. Jag tycker att vi tar lite Slay All Day. Luktar väldigt mycket kanske. Och sen att vi använder bakrumpan här på spongen. Och verkligen får in det här. Och det här kommer liksom ge huden en mer så här naturlig touch. Och det här glowet som Sara faktiskt har. Lovely. Ser asäckligt ut när concealer lägger sig så här. Håller ni inte med? Jag ska lägga på lite MAC Paint Pot. Min ögonskuggs bas. Så att min ögonskugga håller längre. Inte för att jag ska hålla längre. Men ja, för klockan. Det är inte så att jag ska göra någonting idag. Jag har varit i skolan. Kom hem, käkade lite tidigt. Så trött. Men jag ska i alla fall inte göra någonting. Alltså det är så skönt att vi är inne på sluttampen här i skolan. Alltså snart. Att fatta att jag tar examen till våren. Det känns helt sjukt. Jag känner dock att jag vill fortsätta plugga. Jag kommer ju läsa ett halvår till. Men jag kommer typ vilja läsa ett år till. Jag känner inte att jag vill ta examen. Eller jag känner inte att jag vill sluta plugga. Jag vill inte börja jobba heltid riktigt än. Jag känner att nu när jag liksom har slutat med handbollen så kan jag verkligen börja leva studentlivet. Alltså på riktigt. Så jag, nej. Jag vill definitivt inte sluta plugga. Så vi får se när jag väljer att gå vidare. Paletten som jag hade tänkt att använda idag är Norvina Palette. Och det är främst den här rosa tonen jag kommer jobba med. Och sen lägger in de här skimriga. Men för att hon har ju
väldigt rosa ögon som passar till hennes tröja och min tofs. Jag kommer att, ska vi se här hur mörkt hon gått. Det är inte så mörkt, men ändå liksom rätt mörkt. Så jag kan ju liksom göra lite som jag vill här, eller hur? Så vi tar den här passion. Och så blir jag placera den med detailed crease. Ska vi zooma in lite. Vi tar passion då. Och sen lägger jag, jag bara duttar in precis i creasen. Och bländar ut kanterna lite grann. Och de här skuggorna är ju väldigt pigmenterade. Så det gäller att vara försiktig. Speciellt nu när jag har basen klar. Att inte gå ta för mycket produkt. För de är ja, även pudriga. Och det ser just nu ganska fult ut. Men det är det här som kommer att se så bra ut sen. I min förhoppning såklart. Sen tar vi en fluffigare borste. Det här är en Tapered Blending E40 från Sigma. Och så tar jag den här rosa Love. Och så går precis över. Men skuggorna är så lätta att jobba med. Jag tycker ändå att det ser ut som att det går ut som en liten tail. Så tar vi lite av den vita färgen. Bara precis vid kanten. Den var ju för sig lite lyster i, det var ju inte. Så nu kommer jag köra på med Wild Child, den här rosa färgen. Den ser ju väldigt härlig ut. Nu får vi in lite mer vad hon har här. Det här är en Morphe M124. Jag tycker jag ser en mörkare skugga precis vid hennes fransrad. Den här paletten har inte mörkare, så jag tänker att vi tar från den här paletten och så tar vi den skuggan som inte är så supermörk utan liksom tillräckligt. Jag tar en Eye and Brow Brush från H&M. Så, men det jag även ser är att hon har typ glitter. Men jag har, eller typ hon har typ diamanter precis vid fransraden. Jag har inte det. Så jag tänker om jag skulle ta, om jag tar Tati och de här glitterskuggorna och sen gör vi någonting av det. Jag tar en borste här från Kaja. Jag tar den glitter, den som är på den vita, på den här borsten, sprayar. Men jag lägger det bara här vid fransraden. Ja, så det dyker ju bara upp här på själva eyeliner. Men jag tyckte det var ganska coolt. Så vi kör så. Och nu är det bronzer. Och jag har en från Hoola. Så in och titta om ni har, som den här till exempel är ju väldigt dyr. Så om ni känner så här, den där skulle jag vilja ha. In och titta på Sephora nu. För nu är det ju billigt. Jag tror att vi kan, under hela helgen tror jag att Sephora har betydligt billigare. Alltså 25% tror jag på all smink. Så det är ju jättebra. Fasiken vad det här är jobbigt. Jag tycker att den här är väldigt fin. Jag använder den alldeles för sällan. Jag tycker att liksom glowet alltså finns kvar. Jag ser liksom inte alls kakig ut. Highlightern. Jag tycker att hon ser väldigt rosig ut. Så därför tänkte jag att jag tar en liten rosig highlighter. Så här är en från Bobbi Brown i färgen Shimmer Brick Compact
va? Bronze. Så jag tar min fan brush som är min favorit just nu. Och så tar jag främst av dem här uppe. Ser ni någonting? Nej, det är inte jag. Så, den strömmer vi i. Vad har vi mer här? Ja, vi har ju från Ofra. Så då kan vi ju bara typ ta på den sidan. Här är lite rosa. Tjoff, tjoff. Här dyker det upp. Den här är ju så fantastisk. Och den färgen är jättepassande. Ja, åh. Den ska jag nog använda sen. Men ja, perfekt glow. Ofra's highlighter blir ju verkligen så här blöta på hyn. Och jag tycker att den här borsten är väldigt bra till att till exempel göra precis över brynet. För att det blir inte liksom så mycket. Oj, oj, oj. Bara för det blev det så här ett streck. Men vi kan liksom göra... Ah! Göra olika riktningar så att det liksom ser bra ut. Eller hur? Ser man inte otroligt? Det ser ju ut som att jag verkligen... Det var någonting jag fick i ögat nu. Ja, där. Och grejen är så här ser det ut i verkligheten också. Vissa highlighters ser så himla bra ut på film. Men absolut inte IRL. Den här är fantastisk. Rougen kommer jag faktiskt använda en ganska så här rouge som jag inte brukar använda så särskilt ofta. Och det är en från Indie Beauty i färgen Ines. Men hon har lite åt det här, den här tonen. Så vi går löst och tar liksom... Så allt liksom matchar. Den här är ju lite mer lila och kall i tonen. Jag tycker även att hon är lite mer rosa tonig i pannan av någon anledning. Hon kanske vill se lite bränd ut. Den här är väldigt liksom, fin form. Alltså, åh, min hy! Men jag tror att det är highlighten som gör att man ser så jäkla fräsch ut. Och det är jättemånga som tar rouge och bronzer på näsan. Förstår inte riktigt. Jag tänker att vi sprider på lite mer av Slay All Day. Jag tycker att det luktar äckligt. Eller inte äckligt, det luktar mycket. Men jag tycker att mitt smink ser direkt återfuktat ut. Och väldigt, alltså fint hela dagen. Jag tycker verkligen att det gör man Slay All Day. Och det är av Gerard Cosmetics. Så jag är väldigt inte. Väldigt imponerad av dem ändå. Så nu blir det till att sätta på mascara. Vi kör Bibs Boom Boom Lashes. Man ser ju att hon har liksom fluffiga fransar. Så det är det vi försöker göra. Alltså mascara gör så himla mycket. Ja. Det är verkligen typ där man ser att okej, ja, det här blev en bra sminkning eller en sämre sminkning. Och så tar vi på nedre fransraden. Så, nu har jag lite mascara här lite överallt. Jag går in med den här paletten igen. Och så tar lite av den. Den gjorde inte så mycket. Men den kan man liksom ta och få in lite mer här, alltså så. Och sen tar vi av den vita. Precis, bara för att få ögat att se större ut. Vi tar den här skuggan som ni ser min favorit. Precis här. Gud, jag gillar den här rosen. Gud, jag använder den aldrig. Läppar. Hon har ju väldigt mörka läppar. Vi tar den här. Det här är Mojave. Från Kaja. Jag tror att min sminkning blev lite mer rosa lila. Än vad hennes blev. Så kör vi den här Maybelline Vivid Matte Liquid. Men jag känner mig klar. Förutom att det där. Men alltså nu kan inte jag få bort det. Så bortse från det. Vad har hon för hår? Hon har lockigt. Och mitt glow. Nej men det här var väl
Som sagt, det blir lite mer rosa lila här uppe än vad Sara har, insåg jag nu faktiskt. För hennes var mer bruntonigt, men det här blev lite mer matchande till min tröja här, så jag tycker att det blev ganska bra. Så här blev ögonen, huvuden, the whole face. Just det, hon är lite mer så här bushy brows. Så jag tar brow gel från Brow Gel eller något sånt. Jag vet. Så här blir då slutgiltiga sminkningen. Jag hoppas att ni tyckte det var lite kul att jag liksom körde en sån här igen. För att det är faktiskt väldigt kul att bara säga, hur ser det där ut? Hur fick hon det? Och sen liksom se mig testa lite olika produkter hela tiden. För jag försöker verkligen att variera. Även fast ögonen blir samma, så försöker jag variera just huden med olika produkter hela tiden. Så ja, ni får jättegärna gå in och följa mig på Instagram om ni känner för det. Och ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Hejdå!